Jag tycker att det är ett föråldrat statsskick vi har idag där en person får ärva ett jobb. Jag tycker att det strider mot mänskliga rättigheter och alla idéer man kan ha om ett värdigt samhälle där man behandlar alla lika. Om man ska ha en statschef så borde den vara tillsatt på demokratiskt efter sina meriter och kunskaper, färdigheter, inte bara bli framlottad på grund av sin arvsmassa. Finns många republikaner här i Sverige? Ja, vi är ganska många och vi blir fler och fler. Det är många som reagerar på all uppståndelse kring kungahuset, särskilt nu i samband med bröllopet. Ni känner kanske till det kungliga bröllopet som kommer nu snart. Om man vill att statschefen ska representera Sverige, då måste ju statschefen också representera ett demokratiskt, modernt, utvecklat land som Sverige vill vara. Men kungen står för precis motsatsen i och med att han, på det sätt som han har fått sitt jobb. Om man ska kunna göra reklam för på det sätt som vi vill göra reklam för Sverige och visa fram det som är bra med vårt samhälle, då måste man ta fasta på de här demokratiska principerna och faktiskt låta personer som har fått ett demokratiskt mandat. Vad heter föreningen eller parti av republikanerna? Vad heter det? Det är inget parti, det är en förening. En förening. Republikanska föreningen. Okej, och vad ska göra folket som vill ta kontakt med här? Var skulle de ringa eller finns på internet? Ja, det finns på internet. På rep.se. Okej, tack så mycket för informationen. Tack själv.